Hej allesammans. Välkomna hit till Copenhagen Mamreports lunchseminarium. Idag ska vi tala om hur vi kan skapa lika villkor på transportmarknaden. Jag heter Katarina Rolfsdotter Jansson och är en av husmoderatorerna här i huset. Jag arbetar som moderator inom hållbar utveckling främst. Sjöfarten, om man pratar hållbar utveckling, inte minst, släpper ut väldigt mycket mindre CO2 per fraktat ton än vägtransport. Och det är också så att den administrativa förhandlingen, alltså hur man jobbar med administrativa dokument, skiljer sig också väldigt mycket mellan vägtransport och sjöfartstransport. Och det är det vi ska borra lite djupare här idag. Samtidigt är det så att marknaden ska bestämma vilket transportslag som man ska välja. Men hur kommer vi till dithän att vi kan skapa mer hållbara transporter? Vi ska först bjuda upp den egentliga värden här idag, Johan Rustin från CNP. Varmt välkommen upp, Johan Rustin. Tack så mycket för att ni tog er tid att komma hit. Jag är VD på Copenhagen Malmö Port sedan 6 år tillbaka i tiden och brinner för transporter av alla dess slag. Och inte bara traditionella transporter utan även kryssnings- och turism. Tänkte bara visa en liten bild här på hur det kan förhålla sig och se ut med det här med, som Katarina sa, sjöfart. Sjöfarten, den är hållbar och effektiv. De administrativa kraven, är de okej som de är idag? Ut konkurrenskraft. Och sen är samverkan en otroligt viktig faktor för att få ihop de olika transportslagen. Och det är viktigt att man tittar i en helhetsperspektiv och inte bara tittar på en enskild lastbil, ett enskilt fartyg eller en enskild hamn. Utan allting hänger ju samman med att transportera varor. Det här är ett konkret exempel där vi transporterar en vara från Borås ner till Holland. Jag tycker det är ganska märkligt att man behöver ett fraktdokument om man kör det på lastbil, medan man behöver betydligt fler om man tar det på fartyg. Och det är någonting som vi måste bli bättre på i EU. Det är att få en jämlik konkurrenskraft mellan de olika transportslagen. Och det här har ingen betydelse om det är Borås vi pratar om eller om det är Luleå. Det är samma problemställning även om vi talar från Amsterdam till Italien. Så det är inte bara här uppe i Sverige utan det är hela EU som berörs av den här problemställningen. Vad krävs av närsjöfarten? Min nästa bild är egentligen hela poängen i diskussionen. Att man behöver 12 olika dokument för att befrakta ett fartyg gentemot ett dokument med lastbil. Vilket jag tycker är lite hål i huvudet. Och ibland kan jag tänka då att när man bildade EU, varför är det så olika krav på sjötransporter mot vägtransporter eller mot järnväg när vi pratar om en inre marknad? För att vattenvägen är ju internationellt vatten och inte ett EU-vatten. Och så här ser det ut idag med lastbilar. Vi har en enorm ökning på antal lastbilar som kör på våra vägar. Och det är bland annat ser du att det har blivit betydligt billigare relativt sett att köra lastbilar på våra vägar. Fyllnadsgraden på lastbilar har blivit betydligt mindre. Och som jag sa innan, jag vill verkligen få in det här att det är bara ett dokument som krävs för att transportera. Men en sak som hör samman med det här som jag sa innan, att det är inte bara en enskild lastbil, en enskild hamn eller en stad för den delen. Utan det gäller ju att titta på helheten när det gäller godsslagen också. Kan man förädla trafiken på ett annat sätt? Att man kan göra dokumentationen lättare, för att, det vill säga köra en short sea container runt i Europa. Eller kan man använda ro-ro-fartyg och lasta om till kombitrafik för att också bli av med lastbilarna på vägarna. Trelleborgs Hamn, Green Cargo och CNP gjorde en undersökning där det visar sig att av
sammanlagda antalet ro-ro-enheter som kommer till Trelleborg och Malmö, så är det bara 3% som går på järnväg. Bara 3%. Resten går på väg. Och det är, som ni vet, så är det jättestora problem med vägnätet nu och alla de här nya lastbilarna som kommer på vägen. Men det är lite grann om vi ska diskutera senare. Så det var lite grann en kickstart på dagens seminarium. Tack så mycket, Johan. Stanna kvar här uppe. Vi har bjudit in en panel. Många skarpa hjärnor som ska ta lite mer grepp om det här. Jag vill först välkomna upp Jan Kihlström, vd på Green Cargo. Varmt välkommen. Peter Eslin från DHL Freight Norden. Välkommen upp. Och Håkan Nilsson från Bring Frigo. Och Maria Ågren, generaldirektör från Transportstyrelsen. Varmt välkommen upp. Vi har också Borgarna Åberg, moderat, moderat ledamot trafikutskottet, och Rickard Larsson, suppleant trafikutskottet. Nu blir det trångt och mysigt här uppe. Johan, vill du komma på den sidan av mig? Kom gärna fram till borden, så känns det som att vi kommer lite närmare publiken här. Någonting att hålla i, det känns alltid bra. Ska vi se Rickard och Borgarna, vill ni vara snälla ställa brevvaran, för ni kommer behöva dela på handmikrofonen här. Så, får ni plats? Vad bra. Jag kommer också efter en stund i det här samtalet bjuda in er till lite frågor, så var gärna beredda på det. EU har ju satt ett klimatmål som alla är väl medvetna om, så vi behöver förhålla oss till. Och det är ju ett sätt att verkligen få ner de här utsläppen som hotar att äventyra vår framtid. Och då behöver vi flytta frakt från lastbil till mer hållbara transportmedel. Men samtidigt är det så att marknaden ska ju bestämma. Det är inte så att vi kan lagstifta fullt ut i de här frågeställningarna. Men hur kan vi samverka? Detta är en fråga till allihopa, så ni får hugga vem som vill först. Hur kan vi bättre samverka för att nå de här klimatmålen och förändra transportmönstret? En fråga egentligen som jag skulle vilja ställa tillbaka, det är det verkligen marknaden som bestämmer vilket transportslag? Jag tror personligen i att marknaden inte bryr sig om hur vi transporterar grejerna så länge vi får dem från A till B. Marknaden väljer det transportslag som är effektivast från ett ekonomiskt perspektiv, och det där kallas för marknadsekonomi. Och egentligen så bryr man sig inte om det går på sjö eller järnväg eller någonting annat. Det är i alla fall den uppfattningen jag har. Så att jag tror inte att marknaden bestämmer. Det är faktiskt ekonomin som bestämmer i det. Så att det finns två sätt sen att jobba med det där. Antingen så ser vi till att de CO2 eller utsläppseffektiva transporterna blir billigare att arbeta med och kommer att vinna striden, eller så får man reglera det. Det är väl de två sakerna som jag får säga. Ja. Kommentar? Ja, jag tror i grunden att Peter har rätt. Det är väldigt svårt att slåss mot det här. Men det finns vissa saker man kan göra. En utmaning vi har som alla vi som jobbar med transporter, det är att transport och logistik alltid ses som en risk. Alltså, vi får aldrig några medaljer när grejerna kommer fram, men vi får skit när de inte kommer fram. Ja, det är klart. Och vi får, när någonting händer så blir det ett problem. Och det här är en tröghet som man inte ska underskatta. Så jag tror att vi behöver hitta olika sätt att stimulera förändrade beteenden. Och det kan dels vara det kan dels vara att vi jobbar närmare varandra. Vi är ju ofta, har ju ofta till exempel DHL som våran kund, och vi levererar en järnvägslösning. Lite mer närmare samarbete där vi tillsammans kan ta lite risker faktiskt, även inom ramen för dagens marknad, tror jag skulle kunna hjälpa lite grann. Sen finns det andra saker också, vi kan komma tillbaka till dem. Det finns styrmedel av incitamentsskäl karaktär som vi skulle kunna jobba med. Vi har Rika först och sen Borgarna, och sen har vi Maria och sen har vi Hans. Turordning. Jag håller med om resonemangen om marknaden, och då tror jag att det första man måste fundera över är det en marknad idag som spelar på de villkor som vi sätter upp? Och det skulle jag säga att det är det inte. Vi har problem framförallt, skulle jag säga, på vägtransportsidan. Där vi har regler och villkor som rundas rätt så flitigt från åkerier. Och det är klart att om vi sätter upp ett regelverk, oavsett om vi gör det i EU eller om vi gör det i Sverige, som bygger på till exempel, om vi tar reglerna kring cabotagetransporter, att för att man ska ha en jämlik konkurrens så är det liksom tre inrikestransporter som gäller, sen så ska man ut ur landet igen. Om man rundar de regelverken så rundar man ju också de ekonomiska förutsättningarna. Jag skulle säga att en av de absolut största utmaningarna som vi har just nu när det gäller transportsektorn, för vi vill ha en överflyttning från väg till järnväg och sjöfart. Då är en av de största
utmaningar som vi har just nu är att se till så att transporterna på väg, att det styrs upp och att det följer de regelverken vi har till att börja med. Sen kan vi också fundera över vilka ytterligare åtgärder bör vi vidta för att kraftfullt flytta över till andra transporter. Och det kräver ju resurser, den här kontrollen såklart. Borgarna? Ja, jag kan instämma, det är priset som bestämmer och det är så det ska vara. Däremot finns en del andra faktorer som vi från politikerhåll skulle kunna justera så att det blir vår intention att flytta gods från vägar och järnväg till sjöväg uppfylls. Till exempel kan man se till att infrastrukturen hela vägen till hamnarna motsvarar förväntningarna. Vi har järnväg och väg som går precis dit. Sen handlar det om avgifterna. Vi har farledsavgifter som i alla fall folk söderut om Göteborg tycker att man får inte någonting för det man betalar. De försvinner i ett svart hål. Man kan också tänka på innovationer som lyfter det där eller förbättrar hanteringen av gods i hamnarna. Det är fortfarande mycket lättare att lasta på och av lastbil än att hantera gods i hamnar. Det finns väldigt mycket som man kan göra och det som Rickard nämnde kan jag bara instämma. Företag inom lastbilbranschen som bryter mot cabotageregler, underbetalda chaufförer från resten av Europa, allt det där håller priserna på vägtransporter på ett låg nivå och det kan vi och det har vi försökt faktiskt bekämpa genom kontroller och sanktioner. Maria Ågren, generaldirektör av Transportstyrelsen, det här som våra politiker nu pratar om, hur ser du det på din horisont så att säga? Görs det? Finns det redskap att utföra de här kontrollerna till exempel som möjliggör att det blir bättre lika villkor? Jag skulle vilja börja en liten annan ände. Och dels säga, koppla just till, är det marknaden som styr eller styr vi med andra styrmedel? Och jag tycker inte det är självklart att marknaden enbart styr vilka val man gör. Lika lite som politikerna enbart styr, utan det är kombinationen av styrmedel som används i olika syften. Det är det ena. Det andra som jag tänker handlar om lika villkor. Vi skulle kunna ägna en timme åt att diskutera vad menar vi med lika villkor? Är det lika lagstiftning? Är det lika finansiering eller avgiftsmodeller? Men om du tittar på de här 12 kontra 1 som Johan presenterade, det känns ju som att det haltar ganska ordentligt där. Ja, det gör det. Nu kan inte jag direkt möta just detaljerna i den utredningen som jag inte har sett den tidigare. Men det pekar ju på att det finns någonting att titta vidare på, helt klart. Men som svar på din fråga, ja, visst finns det verktyg att jobba med. Och man kan fundera på, använder vi alla de verktygen vi har tillräckligt mycket? Marknadsövervakning är ett sånt verktyg som vi har som myndighet som vi kan jobba och göra mer på. Vi gör en hel del marknadsövervakning, men vi kan utveckla den delen. Tack Maria. Nu var det Hans och sen Håkan. Går vi tillbaka ett varv. Håkan, förlåt Håkan, jag ber svenskt mycket om utsäkt Håkan. Nej, jag tänkte mest på det. Nu ska vi se, nu har vi lite ljudproblem. Får jag besvär dig med att ta handmikrofonen istället, Håkan? Tack. Vad jag tänkte säga det var att jag tror inte att det är antingen det ena eller det andra, att det bara är marknaden eller att det bara är andra aktörer, utan jag tror det är flera aktörer som påverkar det. Vad jag tror är viktigt däremot är att vi har en tydlig och transparent spelplan för de här villkoren, så att man vet vad som gäller, så att vi aktörer kan agera inom den spelplanen och då på lika villkor. Och det är den här typen av aktiviteter och att hitta forum där marknadens olika aktörer och också politiker kan vara med och forma den spelplanen, tror jag är jätteviktigt. Upplever du utifrån ditt perspektiv att det är en bristande transparens? Ja, det är det. För det är lite tolkning, framförallt man tittar internationellt, så efterlevnaden och utlevnaden av de regelverk som finns är lite olika beroende på var vi befinner oss. Och vi agerar, de flesta av oss i alla fall, på en internationell arena också, eller en internationell konkurrens, och också våra uppdragsgivare. Tack så mycket Håkan Nilsson från Bring. Jan Kistrup, du hade en kommentar också. Ja, jag vill bara
Jag har hört det här från politiskt håll då, ganska mycket. Och vi tycker det är bra att man ska jobba med kontroller och allt sånt här. Men det är, kommer inte att förändra någonting på lite kortare sikt. Eftersom det är ganska tungt. Vi har ganska få trafikpoliser, det vet vi alla. Det är väldigt liten risk att åka fast. Tittar man på fakta, så det som styr bort gods idag från järnvägen mot lastbilar, det är banavgifterna. 2009 betalade Green Cargo som bolag 119 miljoner för att åka på spåren. 2016 betalade vi 290, det vill säga en skillnad på 170 miljoner kronor. Och det är under fallande volym. Så det är klart att om man tar bort 200 miljoner kronor från oss i konkurrenskraft, då blir det så att det går ner i volym. Och man ska komma ihåg att vi har effektiviserat vårt bolag med 200 miljoner kronor under de senaste 3 åren för att bli mer lönsamma. Vi har gjort vår hemläxa. Alla de pengarna har vi skickat in i banavgifter. Då kommer det här inte fungera. Det bara är så. Vilken? Ja, och det kan man, precis som jag sa här, ha ett långt seminarium om konkurrensen och rättvisan mellan de olika transportslagen. Jag var på den maritima mötesplatsen igår också. Jag var med på ett seminarium om de rättvisa konkurrensvillkoren. Och det är klart att när jag ser Trafikanalys och andra presenterar sina rapporter om hur mycket trafikslagen betalar sina egna kostnader, så ser bilden något annorlunda ut. Och det är klart att pratar jag med åkerinäringen så är budskapet ett. Pratar jag med järnvägen så är budskapet annat. Och pratar jag med sjöfarten så är det det tredje. Jag tror att det är viktigt att man för det första bestämmer sig för vad man vill politiskt. Mm. Och det är klart att då har vi i grunden tagit en maritim strategi som regeringen har antagit. Och när man kopplar till den frågan om de här 12 punkterna så förpliktar en sån strategi. I den strategin står att vi ska ha Europas bästa regelverk. Och det innebär ju också att vi måste ta bort onödiga administrativa hinder för sjöfarten. Och det innebär ju att Transportstyrelsen, som har börjat jobba med frågan kring förenklingar av regelverket, och andra måste ha det som ett riktmärke. Se till så att sjöfarten är konkurrenskraftig också när det gäller regelverket, och då är det förhållande till andra. Sen bara en kommentar till det långsiktiga eller det inte långsiktiga. Jag tror att en del av de besluten som vi har fattat redan när det gäller till exempel transporter på väg, när det handlar om rätten för klampning som ett exempel, har ju fått effekter. Jag tror också att när vi nu håller på med en utredning om kilometerskatt, så är det klart att den också kommer till att få effekter när den skatten väl landar. Så jag tror inte bara att det handlar om att ha så låga banavgifter som möjligt och sen lösa sig allt annat. Det tror jag är en lite förenklad syn. Tack så mycket, Rickard. Sen har vi ju den stora frågan om underhållet av järnvägen också, men det ska vi lämna det här än. För jag lyssnade på ett seminarium igår som just pratade om att eftersom underhållet är så bristfälligt så blir det också en mindre attraktiv transportväg på räls. Johan Westin. Nej, jag tänker så här att många gånger när vi diskuterar att det är marknaden som styr, men jag tror att vi måste göra en förändring i vårt sätt att sälja budskapet till våra kära kunder. För det är en ledtid vi säljer, som du var inne på, Peter. Man struntar ju om det är lastbil, järnväg eller båt. Men kan man inte göra det lite smidigare? För när sjöfarten, där är man inte speciellt intresserad av att sälja som från er sidan, speditörsledet. För det ingår ju inte i ert basprodukt. Det lämpar sig ju inte för styckegodshantering. Liksom. Det gör det absolut inte, men självklart för viss annan godshantering. Vad tänker du då, Johan? Nej, men alltså, jag vågar påstå att en speditör tjänar mer pengar på att befrakta en lastbil än att köra en sjökontainer inom Europa. Har jag fel? Nej, så är det säkert. Mm. Och där är ju logiken. Ja, men, och det är ju samma sak mot järnvägen. Jag menar, vi ska diskutera det här igår kväll i en mindre grupp. Jag menar, det kan ju inte vara riktigt att det ska vara billigare att köra 36 stycken lastbilar på rad ifrån Malmö till Stockholm än att sätta det på järnväg. Men det är det faktum som vi står inför idag. Det är billigare att köra 36 bilar på väg än att stoppa de liksom, ekipagen på en järnväg och köra med en lokförare. Och då har vi konsekvenser med vägslitage, med CO2-utsläpp och olycksstatistiken. Absolut. På köpet. Ja. Maria Vågen? Jag tänker att det är viktigt att försöka se transportsystemen i sin helhet och inte, för jag möts ju också väldigt mycket av olika synpunkter från olika branscher, att just våran bransch drabbas hårt av det ena eller det andra, och alla branscher har ungefär samma perspektiv.
att se helheten, precis som ni säger, hur förflyttar man en vara från en plats till sin slutdestination? Man kan behöva använda alla transportsystemen, och de ska användas där de är som bäst och där de gör mest nytta. Och det tycker jag är en del i vårt uppdrag, att försöka se helhetsperspektivet och den intermodalitet som man pratar om. Samtidigt brottas ju vi med att inom EU är det än mer uppdelat än vad det är nationellt, där verkligen alla transportslag jobbar inom sin del. Och jag tror att det är en av förklaringarna till att vi har x antal dokument inom en viss sektor och andra mycket färre dokument. Därför att traditionen i den internationella utvecklingen har sett olika ut. Så där är en uppgift för oss att följa den internationella utvecklingen och vara med och påverka tillsammans med branscherna. Kan du vara ännu mer konkret? Hur arbetar Transportstyrelsen med de här frågorna för att skapa mer jämlika villkor? Hur tar vi titta på även hållbarhetsaspekter i transporterna? Ja, en sak som var uppe här handlar ju om att regelförenkling. Det är ett standardmantra vi har i vårt arbete. Och i det så handlar det också om att fundera på, så fort vi pratar om en behov av en regel, så funderar vi på, är det verkligen ett regel som behövs, eller finns det andra styrmedel, finns det andra sätt att lösa, kan marknaden själv lösa det här, så att vi inte överreglerar saker? Det är en del. En annat ett sätt vi jobbar med är just i det internationella arbetet, att försöka få helhetsperspektivet när vi medverkar i olika branscher, men också att jobba med harmoniseringen. För det är klart att vi har inom de olika transportslagen har vi internationella regelverk som tillämpas lite olika mellan länderna. Det är också en uppgift vi har. Så att vi kan gå in och jobba på lite olika sätt för att förbättra det här. Tack så mycket. Håkan Nilsson. Egentligen så var det på samma tema som vi precis hörde. Vi tenderar att ställa transportslagen mot varandra. Men det är ju inte så, utan de kompletterar varandra. Och då skulle jag egentligen utmana Johan på det. Jag tycker vi är ganska duktiga som speditörer att kombinera och få ihop logistiklösningar genom att använda olika transportslag. Och sen så är ju gudsen är olika, där generaliserar vi. Alltså guds är ju inte guds, det finns så många olika kriterier och kategorier av guds där olika transportslag fungerar olika bra. Så det kan ju vara en vits i att försöka specialisera sig och anpassa sig efter de gudstyper som passar just det gudslaget bäst. Och sen så har smidiga övergångar mellan gudslagen. Där tror jag ligger mycket i det. Men hur ser du på sjöfartens möjligheter att ta en starkare position? Vi har ju de här klimatmålen att förhålla oss till. Om man tittar på, om man väljer ut de gudslag som passar bäst. Det som jag sysslar med dagligdags med livsmedel passar normalt sett inte speciellt bra på sjöfart. För där är det korta ledtider, känsligt för störningar och så vidare. Så det finns liksom inte samma bas för att jobba med sjöfart där. Och sen finns det andra gudslag som har andra krav där man kan ha längre ledtider och ha andra kriterier på gudset där det passar mycket bättre. Och då tror jag att det är bra om man försöker anpassa systemet efter de gudslag som passar väl in. Men utifrån den här bilden som Johan Restin målade upp med 1-12, så utifrån Brings perspektiv så skulle det inte vara en nackdel om det blev lite mer likartat. Alltså att få bort och förenkla administration och så är ju alltid av godo. Men jag tror inte av dem. Vi tar utgångspunkt i våra kunders prioriteringar. Precision, frekvens, kostnad och så vidare. Och då känner inte jag riktigt igen att det här är ett av de tyngst vägande skälen till varför man inte skulle använda just sjöfart. Utan det finns väl kanske andra kriterier där som i så fall är utslagsgivande med. Tack Håkan Nilsson för mig. Jan Kihlström, Green Cargo, du viftade också lite grann. Ja, jag viftade lite grann. Jag måste då vända mig till den politiska sidan i alla fall. Den här frågan som du pratar om, att kilometerskatten kanske kommer. Det finns en sån utredning. Ja, det är mycket möjligt att den kommer. Det kommer ta ett antal år innan den är implementerad, för det är ganska komplicerat och så. Och jag måste ändå understryka att från vår sida så det är inte det vi slåss för då blir alla transporter dyrare. Men det man ska komma ihåg här, det är det att om inte det blir en mer balans i de här konkurrenssituationerna nu mellan de olika transportslagen, så riskerar vi att faktiskt få en järnväg, godsjärnväg, som börjar att demonteras i Sverige.
Alltså vi tvingas, vi står inför investeringsbehov på 3 miljarder de närmaste åren som vi har svårt att finansiera om vi inte kan få lönsamhet. Om vi inte hittar den lönsamheten, då kommer vi börja titta på delar av Sverige där vi successivt stänger ner delar av Sverige. Och då tror jag politiskt sett att det blir en ganska stor fråga. För ingen som vill stänga ner järnvägen, godsjärnvägen i delar av Småland, Västergötland, Värmland och delar av Norrland. Det kommer att bli väldigt, väldigt besvärligt. Och där står vi snart om inte man gör någonting. Så det är lite mer, det är en burning platform lite mer än att vänta 2, 3, 4 år. Det är det som är grejen. Rikard och Bojana. Ni delar mikrofonen, sen som är snabbast får svara. Ja, men alltså, jag är ju helt medveten om den bilden. Och det är klart att vi sitter nu i ett läge där vi ska lägga fram från regeringens sida en infrastrukturproposition till riksdagen i höst. Och det är klart att där är en hel del svåra utmaningar. Det är en av utmaningarna. Vad säger du om kilometerskatten? Ja, alltså, kilometerskatten kommer. Den kommer. Jag tror inte... Alltså, det handlar ju om konkurrensvillkoren mellan transportslagen. Sen är det klart att det finns ju naturligtvis en komponent som säger att kostnaderna för transportköparen behöver bli så låga som möjligt. Men det är klart att från ett statligt perspektiv så har vi ju också en intäktssida som ska finansiera den infrastrukturen som vi behöver, som vi måste ta hänsyn till. Och det är klart att alla vet, som också var med på seminarierna här tidigare, som handlade om Sverigeförhandlingen och 230 miljarders höghastighetsjärnvägar, att vi har en hel del önskemål inför infrastrukturpropositionen på vad vi behöver göra för att få en bra infrastruktur. Det jag ska säga ändå är att vi har börjat nu med den maritima strategin som grund, med uppdrag när det gäller kustsjöfarten, när det gäller inlandssjöfarten, för att titta över och se vilka hinder finns det för denna sjöfarten att växa. Jag tror att det är ett bra första arbete. Det innebär naturligtvis i ett första skede att det är fler frågetecken än vad det är utropstecken. Men det är bra att det är frågetecken därför att det innebär att frågorna börjar ställas. Sen kan jag förstå otåligheten och jag har respekt för att man behöver göra någonting nu. Jag tror man måste kombinera åtgärder med att göra någonting nu men också ha ett långsiktigare perspektiv. En sista bra sak som jag tycker är så oerhört viktigt. Och det är det här just synsättet att man måste se alla transportslagen samtidigt. Jag skulle önska att vi hade mer av diskussioner mellan alla transportslagen där man satt sig ner och funderade på okej, men hur gör vi detta effektivast? Hur gör vi hela transportinfrastrukturen som vi faktiskt gynnar de transportslagen som är effektivast på den delen av sträckan eller på hela sträckan? Tack så mycket, Rickard. Så vi släpper in DHL, Peter Hestin, innan vi låter Borgarna komma som en liten replik här. Mm. Ja, men jag håller med Håkan. Vi måste titta på alla transportslagen och se hur de kan individuellt utnyttjas bäst såklart. Men man kan inte ta bort det faktum att tittar man på då sjö och det tar 2 veckor att åka från A till B istället för kanske 2 dagar eller 3 dagar eller vad det var morgon för någonting. Nu går jag till ytterligheterna. Men du sitter ju ändå där med en kapitalvara som sitter på ett skepp som är som ett rullande lager. Och vem ska betala det kapitalet och hur ska man bokföra det? Istället för att kanske kunna sälja den varan en vecka tidigare och få de pengarna in på banken. Men det där är också aspekter som man tittar på från industrin. Liksom. Hur fort kan jag liksom få kulorna i rullning? Men den andra här som jag också skulle vilja bolla tillbaka, det är kilometerskatter och det är banavgifter och det är avgifter och avgifter och avgifter. Och sen så bor vi i Sverige långt liksom norrut här, långt ifrån den stora konsumentmassan i Europa. Vi har en löneglidning som är större än de flesta andra länder i Europa, åtminstone om du tittar över en period de senaste 10, 15, 20 åren. Vi har löner och skatter och annat som är mycket dyrare. Hur länge överlever svensk industri alla de här avgifterna och alla de här priserna? Och vet ni vad? Utan svensk industri, då kan vi ju lägga ner transportsektorn. För vi behöver inte den längre för annat än liksom de konsumtionsvaror som vi konsumerar. Och det där måste vi också vara jäkligt noga med att titta på. Det handlar egentligen i grund och botten inte om oss i transportindustrin. Det handlar om att få svensk industri på rullning. Och få svensk industri på rullning som har 200 mil till den stora massan i Europa som är villiga att köpa någonting. Då måste vi få ner kostnaderna. Inte få upp kostnaderna. Vi har börjat på fel ställe. Tack så mycket, Borgarna. Ja, jag tänkte när du tilltalar oss så ser du Borgarna och Rickard, politikerna. Men jag och Rickard representerar 2 olika lager. Visserligen delar vi uppfattningen att vi ska göra allt för att förflytta mera gods från vägar och järnvägar till sjö. Men vi har
ganska olika syn på det där. Till exempel jag delar inte Rickards entusiasm för kilometerskatten. Jag är verkligen negativ. I vårt land där vi är beroende av att både bilar och lastbilar, det kommer att bli förödande för oss alla. I slutändan är det konsumenten som kommer att betala. Och det kommer att vara en straffskatt för landsbygden. Så att för guds skull, tänk om jag rätt 24 kronor extra per milen kommer att bli dödsstöten för landsbygden. Och när du pratar om maritima strategin så vill jag säga att det är en jättebra dokument. Jag vet inte riktigt om du har läst den hela. När det gäller sjöfart så nämner man väldigt översiktligt att man ska ha bästa regelverk. Men i praktiken ingen av våra myndigheter har fått uppdraget att på något konkret sätt visa hur ska vi implementera den intentionen. Och det tycker jag är viktigt. När du hyllar regeringen, vilket jag förstår, du representerar regeringssidan och säger om att vi ska underlätta för inlandssjöfart, närsjöfart och kustsjöfart. Men vi hade ju vår sjöfartsbetänkande för några veckor sedan. Och då ville ni inte hänga på våra förslag. Och den första var att utveckla korghamnarna. Nu ser man att Johan blir glad. Det stödde ni inte. Förbättra konkurrensen för svensk sjöfart. Det stödde ni inte heller. Men ni ska få en eloge att ni hängde med på tillkännagivandet mot regeringen om bättre kontroller för dem och sanktioner för dem som bryter mot svaveldirektivet. Tack. Så visst är det en liten skillnad. Mm, det är klart att det är skillnad. Ni är ju representerat för olika politiska block, så det skapar dynamik. Det behövs för att komma framåt. Johan Restin, om du skulle, jag vet att du skulle säga en till mig, men också att du ska svara på en annan fråga. Om du hade fått önska, rikta några önskningar i denna riktningen här borta kring förändring för att skapa mer hållbara transporter. Vi har ju redan varit inne på det. En sak tycker jag är oerhört viktigt här och varför vi så många är uppe här, det är ju att vi har alla olika transportslagen. Det hänger ihop. Men det viktiga tror jag många gånger att man ibland tittar över gränserna, både politiska och transportsätt, att titta på vad är bäst för industrin. För att det måste ju gagna den svenska industrin, både import och export, och att det hänger ihop. Sen kan jag vara lite provokativ mot Peter i och med att jag själv kommer från speditörsvärlden och jag vet liksom vilka kalkyler man har internt. Men min poäng är som jag har pratat mycket om när det gäller här med kombitrafik och sjöfarten, det är att vi måste göra någonting annorlunda i framtiden. Vi kan inte hålla på som vi har gjort. Våra vägar orkar inte med den här ökade antalet lastbilar. Vi har förut, så pratade vi om innan krisen Lehmann, så talar man fyllnadsgrader 70-75% på lastbilar. Idag är man ner på 50%. Det är inte okej. Men det, samtidigt är det ju någon som fattar de här besluten, och det är ju transportköparen. Även om det är till syvende och sist konsumenten som bestämmer. Men om jag inte är helt ute och cyklar, vilket jag är ibland, så har Hennes & Mauritz styckkostnad per transporterad enhet, så det är 12 öre per plagg. 12 öre. Så om du ökar ett containerpris mellan Kina och här med $10,000, det slår för öga ut på totala systemlasterna. Och det är viktigt att ha ihop, men det är mindsetet jag är ute efter. Det är därför vi bjöd in till den här, att vi måste förändra. Vi kan inte hålla på som vi alltid har gjort. För det är miljön som tar den stora skadan, plus att ta bara trafikolyckor och allting som ökar. Samverkan? Absolut. Ett nyckelord som vi ska fortsätta bara lite grann. Först vill jag att Jan Kihlström kommer in. Jag har ju gnällt en del nu. Nu ska jag försöka se möjligheterna. I den här studien som Johan pratade om, så har vi tittat på vilka möjligheter finns egentligen att drastiskt öka kombitrafiken från södra Sverige upp till Stockholm. Idag så går det 2 avgångar per dag med trailers upp från Skåne till Stockholm. Vad händer om vi ökar det till 5? Vad händer om vi ökar det till 7-8 per dag? Då skulle man få en möjlighet att i princip göra som när man åker tunnelbana. Man behöver liksom inte, det är inte så någon missar tåg, för det går ett nytt tåg om en timme igen. Tanken med det är ju att skapa en större attraktivitet i erbjudandet, så att de här herrarna skulle lite lättare säga okej, det här är en bra lösning, vi köper den.
Och vad skulle du behöva just nu för att... så går det inte att räkna ihop det, ungefär av det som Peter sa. Det är inte konkurrenseffektivt. Men det är ganska små förändringar som ska till för att det ska bli det. Så om vi bara skruvar lite grann på förutsättningarna, lite grann kanske händer på marknaden också, då har vi plötsligt en situation där man skulle kunna göra den här förändringen. För det finns kapacitet på järnvägen om man ser till att få till underhållet så att det fungerar. Så att det finns en del intressanta saker att jobba med här. Om du skulle önska lite skruvande åt politikernas håll, vad skulle skruvandet bestå av? Ja, jag har pratat om det på flera seminarier. Jag tycker man ska effektuera den här miljökompensationen som faktiskt Trafikverket har utrett. De har kommit fram till en lösning. Alla är överens. EU är godkänt den. Den finns i flera olika länder. Ge tillbaka lite grann pengar till godstrafiken för att kompensera för de här höga banavgifterna. Då ger det oss möjlighet att få lite mer spelrum. Vi kommer att kunna ge ett mer attraktivt erbjudande. Och då kanske vi får en positiv spiral istället. För volym föder volym i den här branschen. Och här finns det någonting som man skulle... Så gör bara det som Trafikverket har utrett. Alla är överens. Jag tror till och med Trafikutskottet, alla politikerna där säger att det här är en jättebra idé. Men någonting har hänt på något departement. Jag vet inte, jag begriper inte det. Men ni kan säkert svara på det. Fixar man det, då har vi startat en positiv spiral. Då skulle göra det möjligt att öka... Ja, jag tror det. Intressant. Vi får höra vad Rickard säger om detta. Var har det fastnat någonstans? Som då inte sitter på något departement, utan sitter i Trafikutskottet i riksdagen. Får väl bli svaret på den frågan. Jag tror också att det är så att det har fastnat någonstans. Närmare så kan jag egentligen inte säga var det har fastnat och vad det beror på. Men jag tror att... Jag vill ta fasta på en sak du sa om skruva i små delar. Jag tror att det är väldigt viktigt. Jag tror att det är väldigt viktigt att vi ser alla trafikslagen och att vi gör förändringar som leder i den riktningen där vi vill ha. Då är det politiskt återigen viktigt för oss att först sätta upp en målbild. Ja, vad är det vi vill ha? Vilket håll vill vi sträva åt? Och det tycker jag att vi har gjort i många sammanhang. Bland annat när det gäller sjöfarten så har vi satt upp det. Det innebär att vi måste skruva i vissa regelverk. Det innebär att vi måste ge en del uppdrag, vilket vi har gjort när det gäller både inlandssjöfart och kustsjöfart. Men jag ska ändå säga, och kommer förmodligen Boriana säga emot mig, men jag skulle ändå hävda att man ska nog inte gå och hoppas på radikala sänkningar av statens intäkter från transportsektorn för att finansiera infrastrukturen, oavsett regeringen. Och det skulle jag säga, inte ens med Borjanas partikamrater så tror jag att det hade blivit några kraftigt sänkta kostnader för de pengarna som kommer in till staten för att finansiera infrastrukturen. För det är klart att i slutändan så sitter vi med samma räkningar, vi sitter med samma ekonomi, vi måste betala. När vi säger, vad skulle vi behöva på järnvägen? Ja, vi skulle behöva bättre underhåll. Vad är bättre underhåll? Jo, det är en större andel av infrastrukturbudgeten till underhållet. Det är klart att det kostar jättestora pengar. Kombinerat med att vi ska ha bättre förbindelser till hamnarna. Kombinerat med att vi ska ha höghastighetsjärnväg. Jag ska på flygseminarier. Det är många hål att stoppa pengarna. De vill inte ha flygskatt, men de vill gärna ha investeringar. Jag tror att vi måste ha en bra fungerande, väl fungerande infrastruktur. Och då måste vi titta på det här skruvandet för att se till så att konkurrensen blir så rättvis som möjligt mellan de olika trafikslagen. Kort replik från, eller en replik från Borgarna? Nej, jag kommer inte att säga emot Rickard. Oavsett regering, det är finansen som bestämmer. Och vi kan ha önskemål allihopa, men i slutändan får vi anpassa oss till verkligheten. Man kan säga att det finns skillnad om man uppmuntrar på ett positivt sätt med morötter eller om man använder piskor. Och så när det gäller ett gott råd till branschen, ju mera underbyggda era förslag med konsekvensbeskrivningar och vad det leder till, desto lättare att få dem igenom hos politiken. Diffusa önskningar om sänkningar av avgifter och annat, de är lättare att vifta bort. Konsekvenser och resultat tar man mer på allvar, även på finansen. Tack så mycket. Håkan Nilsson-Bring. Jag tänkte på samma tema. Alltså Sverige, det är flera som varit inne på det. Sverige ligger liksom där det ligger och det ser ut som det gör. Och då blir infrastrukturen en nyckel för alla stakeholders egentligen framgång. Både varuägarna och politiska systemet och oss som logistikaktörer. Så att samverkan och ett inkluderande, och speciellt nu när... Med risk för att någon säger att det sa redan de gamla grekerna, Håkan. Men det känns som att man står inför rätt mycket teknikskiften. Och då är det ändå svårare att ta de här besluten momentant. För man vet inte riktigt vad det tar vägen. Man vill ju inte gärna investera in sig i någon form av struktur som blir en belastning framöver. Så det är intressanta tider på det sättet också.
Tack så mycket, Maria Ågren, Transportstyrelsen. Jag tänker, du frågade om samverkan och hur man kan utveckla den. Mm. Och jag bjuder gärna in till dialoger med branschen samlat. Inte var och en, för det kan vi också ha i och för sig. Men just att fånga hela branschen och se var finns det åtgärder vi behöver göra för att skapa likhet där det går att ha likhet. För det, där kan vi absolut bidra. Vi kommer också under hösten att bjuda in till, för en annan kontroversiell fråga är våra avgifter. Vem som betalar vad och hur det ser ut med utflaggning och så vidare. Och vi kommer ha seminarier där vi kommer mer diskutera och beskriva hur ser det ut. Men också vara öppen för att borde vi ha andra fördelningsnycklar än vad vi har idag. Sen så ligger det naturligtvis en del i politiken också. Vad är vårt uppdrag att göra just när det gäller avgifter? Mm. Vad säger branschaktörerna här? Ett möte, komma in och med synpunkter hos Transportstyrelsen. Ja, intressant. Men självklart. Jag menar, men vi har ju dialoger absolut konstant hela tiden. Men alltså, jag menar, just att kunna ha den dialogen tillsammans, det är ju ännu bättre. Jag menar, för i slutändan, vi har ju samma målbild. Vi vill ju samma saker. Jag menar, vi representerar olika fraktslag och transportslag. Men vi har ju faktiskt samma målbild. Och vi vill liksom sänka kostnader, öka utlastningsgrader. Vi vill liksom värna om miljön. Vi vill liksom se till att vi lämnar någonting till de generationer som kommer efter oss som är hållbart från ett samhällsperspektiv. Så att absolut, gärna. Men någonting annat som jag också vill säga, och det är tillbaka till det här, men var ska vi lägga pengarna? Hur ska vi finansiera saker och ting? Vi kanske måste börja tänka om också. Behöver vi den där höghastighetsjärnvägen? Eller är det bättre att vi faktiskt ser till att den infrastruktur vi har faktiskt fungerar? Oj, det är en stor fråga. Och det är en stor fråga. Men i slutändan, vi säger det finns ju kapacitet på järnvägen. Vi måste underhålla den. Om det finns kapacitet på järnvägen, ska vi då springa in på nästa projekt? Mm. Men vissa saker måste vi också... Har man inte pengarna, så har man inte pengarna. Så är det ju. Jag tänker bara tillbaka till Johan Rustin här. Vi pratar om geografin, alltså, svensk geografin som en slags utmaning kan man väl säga. Att det är långt ifrån mycket av det vi fraktar både hit och dit. Vi har hamnar norröver. Vad behöver vi i anslutning till de mer norröverliggande carports för att göra de här hållbara transporterna möjliga? Ja, men jag är tillbaka till det vi sa tidigare. Ledtider är väl liksom nyckelordet. Mm. Det är inte alltid jätteviktigt att saker och ting transporteras snabbt. Och det är olika varuslag och det är olika kapitalbindningar. Sen kan man också tycka, som jag tycker är relevant för mig i debatten, om vi tittar på de stora multinationella bolagen, så säger de precis som Peter att vårt lager är i luften. Men ska vi betala den risken? Det är ju faktiskt en riskallokering de gör, att de väljer att ha sekvensleveranser in till produktionen för att spara pengar, för att öka sin vinst. Mm. Synpunkter på den? Ja, jag tycker att det är en bra... Jag tror lite både som Peter och Johan är inne på. Det kanske krävs lite nya sätt att tänka här. Mm. Alltså det är ju så här att vi representerar... Egentligen så är det ju så att ingen av oss konkurrerar jättemycket med varandra, utan vi kompletterar varandra. Mm. Och tittar man på hur lönsamheten ser ut i hela vår bransch, så är det inte vi som, det är inte vi som skär guld med täljkniv. Nej. Utan det finns en massa andra led i den här kedjan som tjänar mycket mer. Så vi kanske gemensamt måste bli tuffare också och kanske göra lite som Johan säger. Varför ska vi stå för den här risken? Mm. Här finns det kanske någonting att göra för att förbättra oss själva. Och hur lyfter man den frågeställningen gentemot kunder? Nej, men jag tror, alltså, man måste ju börja med en debatt någonstans och få med de stora varuägarna på tåget. Var det rätt sagt? Ja, eller håller med. Jag vet att vi har initierade människor i publiken och jag vet också att vi har en handmikrofon. Ska vi se vem som sträcker upp handen först här, så kommer jag och om du vill gå med den, det är bättre, så ska jag kliva ner. En hand upp, någon som vill ställa en fråga. Hilmar Repalle har vi här. Först ett konstaterande utifrån det säger, alltså, godset genereras och godset attraheras till olika ställen i landet. En mycket stor del av godset går idag på container. Vad innebär det från er utgångspunkt att idag är det 1,7 miljoner container per år in och ut från Sverige? 825 till 1000 till Göteborg och Halmstad 150 000 och 100 000 och Helsingborg 200 000, Stockholm 50 000. Stockholm bygger Norvik som ska ta 500 000 container. Den byggs nu. Hur kommer de här, vad innebär det för transportstrukturen i Sverige? Fall helt plötsligt Mälardalens containertillförsel inte går via Västra stambanan från Göteborgs hamn, utan istället går på köl till Mälardalsområdet. Hur strukturerar det om? Det här är bara en enda faktor kan man säga på godset som är oerhört dramatiskt, och det kommer hända inom en 10-årsperiod. Antalet containers
öka med 1 eller 2%. Det är ganska så konstant. Alltså måste det lagras om. På vilket sätt transporterar vi det här så att det är klimatsmart och bättre? Vi vet vad köl är i förhållande till järnväg. Vi ser de hemska siffrorna från Trelleborg att det som skulle kunna gå på järnväg går till 97% på landsväg istället. Alltså, den här typen av diskussioner har jag saknat både när vi diskuterar här och när vi diskuterar höghastighetsbanor och annat. Hur ser generatorn attraktiviteten ut? Titta vad som händer på Östersjön. Gdynia Gdansk har nu de senaste åren byggt upp containerhamnar för mer än 2 miljoner till hus. Det är alltså den största containerhamnen som vi har här nu för att teckna upp hela Östeuropa. Det här är otroligt dramatisk förändring som sker. Och det talar vi inte så mycket om, utan vi pratar om vi kan transportera livsmedel kort i container eller om vi bara kan transportera det på lång sikt i container med apelsiner och bananer. Tack så mycket, Ilmar Reepalu. Vem vill kommentera och replikera på detta? Jag tar gärna en inledande kommentar innan jag lämnar över till Jan. Men frågan är absolut relevant. Men vad kommer att hända när vi får in alla de här containerna i Stockholm kontra att få in dem genom Göteborg och Halmstad och andra hamnar idag? Och jag ska väl ärligt säga att jag har nog inte slutsvaret på det där. Men frågan är fortfarande, ska vi fortsätta att transportera de här 40-fotscontainerna allihopa till Jönköping? För att sen transportera tillbaka dem till hamnen de kom ifrån. För att sen sitta och köra 25-25 tomt in till Jönköping för att sen köra det ut. Det låter och inte det där tror jag faktiskt är det största problemet vi har idag. Det är att vi har lagt ett logistikcentrum på ett ställe i landet där vi har ganska taskig infrastruktur, om man ska vara riktigt ärlig, åt höger och vänster och upp och ner. Och vi kör 50% fyllnadsgrad in och ut faktiskt, om man ska titta på det ur Jönköping. Och det där är ett problem. Och det där är något som vi borde ta till i debatten om ny hamn, nytt logistikcenter. För att om man tittar på vad all konsumtion sker i det här landet så är det nog att 40% av den konsumtionen sker i Mälardalen och ändå envisas vi först köra allt det här godset till Torsvik. Alltså vi är ju fenomenala. Jan Kirström, det låter inte klimatsmart det här. Nej, och det är klart att om man inte planerar för sånt här så är ju den enkla svaret på den frågan det är att det kommer gå på lastbil. Så är det ju. För det är det flexibla sättet att göra det på. Har du inte planerat för det så blir det lastbil. Och någonstans så det här sätter egentligen fingret på, jag vet inte om det har med kommunikation att göra eller vad det har, men jag tycker att jag är lite frustrerad över det här med hur vi får till en bättre kommunikation mellan oss som jobbar i näringslivet och som alla har sagt det, som ska stötta svensk exportindustri etc. Och den världen vi lever i med de utvecklingsgrejer som kommer och så, hur för vi över det till den mer, vad ska man säga, administrativa världen, politiker, myndigheter och sådär. Jag tycker det ofta finns det finns ett kompetensglapp här emellan. En kunskapsöverföring som är svår. Alltså ibland så blir vi arga på varandra, men det är inte alltid för att vi liksom tycker olika, det är för att vi inte ens förstår varandra. Så de här såna här möten är otroligt viktiga, men det kanske är så att vi måste ha fler möten. Vi måste ha andra arenor än att bara träffas en gång per år i Almedalen för att på något vis få till ett bättre kunskapsöverföring. För det tycker jag det brister idag. Och det här är ett exempel på det. Maria Ågren, låter som att du kan ta den bollen lite. Ja, och jag tycker det är precis det vi kan göra. Mm. Att sätta oss ner och prata om. För jag tror precis som du säger, mycket är... Dels kan det vara rädsla emellanåt från myndighetshåll att komma för nära olika aktörer. Men också, som du säger, att faktiskt förstå varandra. Mm. Att förstå varandras situationer och förutsättningar. Och då underlättas det om vi inte är konkurrenter. För det är vi ju faktiskt inte. Vi sitter med samma problem. Mm. Och då kan man sätta sig ner och försöka hitta en lösning på det. Mm. Johan Röstin först och sen Håkan Nilsson. Nej, men jag tänker så här. Jag ska hoppa på dig igen, Peter. Jag hoppar på mig bara. Du är ju speditör. Du skiter om godset kommer till Göteborg eller Mälardalen. För du får ju körningarna. Ja, absolut. Men man måste ha någonting som är större än det. Och det är faktiskt ett ansvarstagande. Så att jag skiter faktiskt inte i vad det kommer. Jag bekymrar mig väldigt mycket över en del av utvecklingen i världen. Och bland annat transporter. Men du har en helt rätt poäng. Varför ligger logistikcentren i Jönköping? Jag har aldrig fattat det. Men... det är bättre att titta i ett nordiskt perspektiv. Alltså, vi kommer ju samverka mer och mer över gränserna. Det här problemet vi har i Ryssland nu, det kommer inte finnas troligtvis om 10 år på samma sätt. Hur påverkar det flödena? Då har vi Gdansk investering som Ilva var inne på. Det är rätt förut så vänder fartygen i Göteborg och Aarhus, Danmark. Nu vänder de i Gdansk istället. De har gått från 300 000 TUs till 2 miljoner TUs på några få år. Och där har man dessutom fått väldigt mycket finansiering från EU. Och det handlar om skalekonomi. Och kommer Ryssland då tillbaka med sin import så kommer de volymerna öka ännu mer. Och då undrar vi, kommer vi få dyrare transport med container hit
på grund av att det blir obalanser. Och det måste man ju hela tiden titta på. Vad har vi för balansflöden? För det är där, och det är också gör ju Sverige lite svårare. För att tar vi de traditionella textilimporterna så går de till Borås. Medan exporten går från norra Sverige och Mälardalen. Då gäller man att få ihop det också. Det är därför jag tror det är viktigt att vi tittar ur ett nordiskt perspektiv. Och Östersjön. För det är trots allt 100 miljoner människor som bor här. Då har lilla Sverige en betydelse. Det låter som ett betydligt, en betydligt tätare dialog mellan flera aktörer skulle kunna göra en stor förändring. Absolut. Mm. Håkan Nilsson. Jag vill bara påminna också om nu myndigheterna är lite oroliga att komma för nära en enskild part och så finns det ju transportslagsövergripande branschorganisationer också att föra den dialogen med. Så, så det finns nog samtalspartner. Om man det finns kontaktytor som inte är så komplicerade. Bra inspel. Peter? Nej, men för att svara lite grann på Johans fråga tror jag, och hur kommer balanssituationen att se ut? Och det tror jag kommer ha väldigt mycket direkt kopplat till hur kommer avgiftssituationen, hur kommer kostnaden för transporter att se ut i framtiden? För ju högre de blir, ju mer attraktivt är det fortsatt för svensk industri att flytta söderut. Och flyttar svensk industri söderut i en högre takt än man har gjort idag så blir obalanserna större och importen kommer dyrare och den totala trafiken. Det blir en spiral som fortsätter ner. Absolut. Det får vi vara observanta på. Rickard också. Och det är klart att vi är observanta på det. Alltså jag menar, prisläget är ju alltid en faktor, en stor faktor. Och jag kan känna lite grann att när vi har diskussion här så... det här med samverkan tror jag också, jag håller med helt och hållet, det är så oerhört viktigt. Och det är klart att från politiskt håll, från oss i trafikutskottet, det är klart att vi väldigt regelbundet på i stort sett varenda möte med trafikutskottet, vi har veckovisa möte ett par gånger per vecka, så har vi ju branschens företrädare med på mötena för att diskutera de utmaningarna som man står inför, för att få fram fakta om vad man behöver och vad man inte behöver. Så det är klart att vi har det med oss. Sen är det ju en liten annan sak att också hitta de rätta lösningarna. Och jag tror att man kan väl vara överens om en sak, det är att vi vill nog inte ha ett system där vi tror att vi kan politiskt styra exakt hur godstransporterna kommer till att gå och vilka vägar de tar. Utan det måste ju vara marknaden som faktiskt gör smarta val. Vårt uppdrag är ju snarare att se till så att de valen får bli så konkurrensneutrala som möjligt och de måste sikta mot de politiska ambitioner vi har i andra frågor. Till exempel miljöfrågorna. Och då handlar det ju om att sätta upp tydliga målsättningar. Nu har vi miljömålsberedning som arbetar som också har lagt förslag på mål för transportsektorn. Var ska vi vara 2030? Och jag tror att vi måste ha de långsiktiga målen. Vi måste arbeta i rätt håll, men vi kommer inte att komma till ett stadie där politiken bestämmer exakt vilka vägar godset kommer till att ta. Det låter inte tryggt, tycker jag, som att det är precis det som efterfrågas heller. Men, nej, men vad jag tror att vi behöver göra, och jag håller med om att självklart marknaden har en viss beslutsrätt i det här, eller borde ha, men vad vi har som ansvar det är ju faktiskt att möjliggöra det. För det vi kallar då för marknaden eller godsköparen eller transportköparen. Att göra smarta val. Och det möjliggör vi inte idag. Utan idag möjliggör vi det för gods- eller transportköparen att faktiskt göra ganska osmarta val. Och det där måste vi styra om tillsammans. Sen har vi en annan faktor om vi tittar på det internationella. Fehmarn Bält. Då kommer vi spela in Hamburgs hamn i en helt annan dimension än vad de är idag för att kunna distribuera gods hit. Och Fehmarn Bält kommer de påverka. Och så vitt jag vet så är man inte jättetydlig med vilken påverkan det kommer ha. På vilket godslag. Och när kommer man toppa gränsen? Det har ju också med vilken infrastrukturinvestering de kommer göra i Tyskland med två spår och så vidare till förbindelsen. Rickard Larsson igen. Ja, och vilka infrastrukturinvesteringar vi gör i Sverige. Ja. För att det är klart att ökar vi godset på järnväg via Fehmarn Bält så ser vi klart och tydligt i dagens prognoser. Ja, det tar ju stopp när vi kommer till Sverige. Mm. Därför att vi har inte kapaciteten på vår järnväg att ta emot de ökade godsmängderna som man skulle kunna få via järnvägen Fehmarn Bält. Så att det är klart att det hänger samman med vilken typ av beslut man tar. Och det i sin tur hänger samman direkt och indirekt med också med besluten. Jag vill ge dig rätt för det. När det gäller höghastighetsjärnvägen. Därför att det är klart att när vi tittar på den så måste vi också titta på vilket vi har gjort från Trafikverkets sida. Vad är alternativen? Om vi inte bygger en höghastighetsjärnväg.
För det är inte så att vår infrastruktur på järnväg kommer till att fungera felfritt, eller kommer till att räcka till i kapacitet, ska jag säga, om vi inte bygger en höghastighetsjärnväg. Vi har ju jättestora investeringsbehov oavsett vad vi gör med en höghastighetsjärnväg. Så det hänger ihop. Jag skulle vilja, jag ser in Bojana som skulle ställa en avslutande fråga. Bara snabbt om utvecklingen av Hamburgs hamn. Det är väldigt viktigt att vi hänger med utvecklingen så att inte Hamburg blir slutdestination för de stora båtarna som kommer från Kina, eftersom våra egna hamnar inte har tillräckligt djupa farleder. Det var bara en inspel till regeringens representant här. Jag tänkte avsluta med en fråga kring transparensen. Det är också så att det finns många studier som visar att intresse från konsument på att saker och ting är hållbara i alla led ökar dramatiskt. Finns det möjligheter att man genom större transparens, jag tänker märkning, en sorts indikator på hur det man har köpt är transporterat, finns det möjlighet att lägga in aspekter där som skulle göra att valen blev mer hållbara och att man liksom satte fart på kraften underifrån? Du ser skeptisk ut, Håkan. Ja, men jag vet inte, jag är nog lite skeptisk faktiskt, för att i slutändan så är det pengarna som styr. Pengarna kommer att styra. Jag menar, det finns inte ett RFQ-dokument som jag hanterar där inte miljö står väldigt högt upp i början och står väldigt långt ner i slutet. Och det är pengarna som styr. Och vi måste möjliggöra att de där två går i balans. Jag tror att transparensen är inte så dålig som man kanske vill tro att den är. Det finns ganska mycket transparens faktiskt i form av vad innebär det för mig att köra med en bil eller på järnväg eller med sjö. Liksom. Och det kanske inte är exakt, men det är jäkligt mycket bättre än vad det var tidigare. Men i slutändan så är det ekonomin som styr. Vi måste tillsammans säkra att vi möjliggör igen för köparna att göra kloka val. Att det blir lättare att göra rätt helt enkelt. Absolut. Jag tror att det finns det vi kan göra här. Förra året så transporterades 97 miljoner paket i Sverige. Stor del utav Peter. Vi gick ut och frågade svenska konsumenter, när ni handlar på e-handel, kan ni tänka istället för vår leverans dagen efter, vänta 2 dagar, om vi garanterar att 80% av sträckan går med järnväg, det vill säga i princip ta bort 80% av klimateffekten. Och återigen, 80% säger, ja vi kan vänta 2 dagar, men det erbjudandet finns inte idag från näthandelssidan. Istället är det så, och det pratade vi också om igår kväll, man tror att det är gratis att transportera. Man beställer en vara och transporten ingår. Jag tror konsumenten att det är gratis. Så här finns det någonting vi kan göra, tror jag, både som speditör, som leverantör till speditören, men även då från näthandelsbutikerna. De har en chans att göra någonting här. Och jag är helt övertygad om att detta kommer. För att vi flyttar positioner där hela tiden. Ja. Det finns ju ett praktiskt exempel i USA med FedEx som heter FedEx Green. Där det tar en längre leveranstid för att den ska vara grönare. Du har det när du till exempel behöver beställa mat från nätet via Mathem eller andra aktörer, så kan du också klicka i. Men det blir inte klimatvänliga. Det är bara det att det är mer utnyttjande för att någon är i området, eller hur? Du kör inte den här med... Det med... finns val på, val på transporten. Det är om det då, är finns det, då är det någonting på gång. Det händer saker. Håkan? I grund och botten så håller jag med Peter i det här med att det är marknaden som bestämmer och kostnaden och så vidare. Men det finns en aspekt för oss som bransch, och det är ju att vi måste ju också vara attraktiva och ha en hållbar verksamhet för oss själva. Ja. Och det innebär att vi måste ha medarbetare som är stolta över det vi gör. Så det är klart, där finns en drivkraft för oss att vara mer, kanske mer proaktiva än vad vi har varit historiskt. Just för att vi ska känna stolthet över vår bransch och vår näring också. Och rådge kunderna och näringslivet på ett bättre sätt än idag. Mycket bra. Maria, du hade en hand upp också. Ja. Vi låter dig få sista kommentarer. Under min tid på Naturvårdsverket fick jag ofta frågan, tror du att kunderna är beredda att betala mer för miljösmarta produkter och tjänster? Och jag tycker frågan är felställd, för att om prissättningen är rätt så ska det inte vara dyrare att göra rätt. Det ska vara dyrare att göra fel. Och det tycker jag är samma sak i transportbranschen. Klokt. Mycket tankeväckande saker har vi fått höra framme. Jag skulle vilja konkludera med att det vi har pratat om här känns som att större samverkan finns det möjligheter till. Jag tittar igen på det Maria, du har inviterat mer eller mindre att det finns möjligheter att diskutera i tätare kretsar detta. Våra politiker verkar väldigt engagerade, det är också, fast för lite olika ståndpunkter. Så det är viktigt att vi har politiker som är drivs av att skapa förändring i de här områdena. Och vi har, tror jag, konsumenterna bakom oss. Om de får öka transparens i hur de kan välja på inte allt för komplicerade sätt. Allt från lilla konsumenten till aktörer som beställer större godslaster. Så tror jag att det finns förändringspotential där också. Johan Rustin, håller du med mig?
Absolut. Mm. Jag tycker det har varit ett jättebra seminarium. Jag vill bara passa på att tacka att ni ville, att ni ställde upp. Mm. Tack. Sorry Peter. Vi kompisar nu. Då ger vi panelen här uppe en varm applåd och önskar en fortsatt fin dag i Almedalen. Tack.